Då har vi kommit till sista talaren för idag. Emma från Sweco. Mm. Och du kommer också berätta om ett projekt som ni har haft tillsammans med Tibnor och Dekra. Ja, och lite kring framgångar och nyckeltal höll jag på att säga, men motgångar. Ja. Just för att hitta nya affärsmodeller kopplat till cirkularitet. Så jag lämnar över ordet till dig. Tack så mycket. Får du gärna, du kan ta fram där. Tack för det. Apropå samverkan och så vidare så kommer jag prata en del om det. Jag heter Emma Danielsson. Jag är hållbarhetschef inom industri och energi på Sweco. Men min specialitet när jag konsultar det är cirkulär industri. Så jag känner att jag har hamnat i rätt sammanhang här inne. Och jag ska prata om cirkulära affärsmodeller på det sättet. Hur gör man när man inte kan börja med en startup och börja från början utan man har redan ett företag? Och man vill ha en cirkulär affärsmodell. Men man har ju redan det här linjära, det löpande och processerna. Och hur skapar man det och hur skalar man upp det? Så ett exempel från verkligheten. Men jag ska först säga någonting om hur Sweco ser på cirkulär ekonomi. Vi har en del exempel på vår hemsida, så jag snodde från den. Vi pratar ju om att vi jobbar med cirkulära biologiska flöden, tekniska flöden. Och att vi även jobbar med att minimera utsläpp. Och sen så har vi den strategiska nivån. Där vi jobbar med att tänka till innan vi börjar så att säga. Och sen så har vi en del exempel på projekt där. Vad vi har gjort inom de här olika områdena. Och när jag pluggade cirkulär ekonomi så hade jag velat se den här sidan kan jag säga. För där kan man ju se vad betyder detta. Alla de här olika aspekterna. Vad kan man göra? Så att det är tips att kolla den sidan. Och ett av exemplen där är ju faktiskt återbruk av stål. Och det är det exemplet som jag ska prata om här idag. Så här ser processen ut normalt för stål. Det är en cirkulär process. Man återvinner ju lejonparten av allt stål som när det är använt. Man smälter ner och man kan återanvända det, återvinna det hur många gånger som helst. Så det är det normala. Men det är ju så med cirkulär ekonomi att oftast så nöjer man sig inte med den första nivån eller den lägsta på avfallstrappan utan man vill komma lite högre. Och det som man kunde se var att idag när vi river ett hus som har en stålstomme så tar man i princip alla material. Nu för tiden måste man ju separera dem. Stål är värdefullt, det skickar man för att smältas ner. Och sen så i princip då så kan det ju gjutas om till nya stålbalkar. Och byggas hus av. Så att det är ett återvinningsflöde normalt sett. Men det hade börjat testas att göra ett projekt där man återanvänder stål istället. Så att vi visste att det var tekniskt möjligt. Man kunde ta stålbalkar och bygga ett nytt hus igen. Det bara det att det var väldigt praktiskt komplicerat. Dels ska man matcha ihop det här. Man ska få tag i stålet, det ska passa in i huset. Det är en massa tider, byggtider och det ska vara logistik och det ska ligga och vänta någonstans. Men vi ville hitta genvägen och vi ville få det här industrialiserat så att det skulle vara smidigt för den som vill använda det. Så man skulle inte behöva börja googla återbrukat stål utan man skulle gå till den personen. Det företaget där man brukar köpa nytt stål och där skulle man hitta det här återbrukade stålet. Det var vår plan. Och vi gjorde en pilot och kollade hur blir det om man gör detta. Och vi såg att för den här piloten så minskade klimatpåverkan med 97% jämfört med om man använder nytt stål. Och priset för kunden blir samma. Så man betalar samma sak, man köper det på samma ställe, man får en likadan process som annars. Men man kan deklarera det här som noll utsläpp i sin klimatdeklaration. Som man nu måste göra nu för tiden. Sen vet vi inte hur stor lönsamheten blir för Tibnor, för företaget. För att det är så pass nytt. Så att vi vet inte det. Och jag vet inte om de kommer ta upp det för oss heller. Men i alla fall så långt att det inte blir dyrare. För vi visste ju inte hur kommer det här bli. Kommer det kosta med alla de här testerna och transporterna och logistiken och allt som vi måste göra. Men det är så här det såg ut efteråt. Här är några bilder från processen. För det vi var tvungna att göra var att... Vi fick ju inte fuska då, vi fick inte veta vilket projekt det här stålet skulle till. Så vi var först tvungna att hitta stål, ta hem det, testa det, lägga det på hyllan. Sen börja leta,
vem vill köpa det? Så för just piloten blev det ju en otroligt lång process. Men nu när vi har visat att det går, nu går det fort och nu kan man köpa det för att det finns redan där. Men det här är bilder från processen, så det är från att vi var i Sveva-terminalen i Malmö och mätte och tittade på stålet. Och sen så är det när det ligger på backen och när det är ytbehandlat och när det står i Stockholm, Henningsbergs vattenverk. Och Tibnor har valt att gå vidare med det här efter piloten, så att de gör det här nu. De köper stål från rivningsprojekt och de säljer stål till nybyggnadsprojekt och håller det på hyllan. Så de har ju förutom allting som de redan gjorde och allt de redan sålde, så säljer de nu även återbrukat material. Men det ser ju enkelt ut när man sätter det så här på en bild. Men jag tänkte säga någonting av hur det egentligen hände eller hur det gick till. För det här var ju, vi hade inte jobbat med varandra tidigare, det fanns liksom ingenting från början. Men mina kollegor på Sweco som jobbade som återbruksinventerare såg det här problemet i systemet. Okej, vi tar det här fina stålet, fina stålbalkar, vi skickar dem till nedsmältning. Det här kan inte vara rimligt. Och det jag har skrivit då, Sweco initierade ett samarbete med Tibnor. Och det betyder att jag ringde växeln och ringde. Ja, det var en del diskussion kan man säga. Innan man kommer fram till att vi är överens om att det här är någonting som vi vill göra. Och så visste vi då att det här går att göra i princip, men vad innebär det? Det var väldigt mycket tveksamheter. Det var många som ville lyfta de här problemen med ja, men det kommer skadas i transporten, det kommer bli så dyrt, det kommer bli så mycket utsläpp. Och vi visste ju inte riktigt hur det skulle gå, men det fanns egentligen ingenting som tydde på. Det fanns inga studier som tydde på att det skulle bli så omöjligt. Så att vi var tvungna att prova. Och generellt så är min erfarenhet i alla fall att varje gång man mäter det här så ser man att transporterna är så här liten del och materialen är så här stor del. Så att det mesta verkar ju gå att göra faktiskt även om det kräver transporter. Sen skrev vi på ett letter of intent, för vi var lite så här, okej, ingen ska betala någonting till någon. Hur gör vi nu? Ja, vi visste inte riktigt, men vi skriver det här brevet så känns det lite bättre. Då har vi i alla fall någonting att hålla oss i. Och sen så testade vi då, vi tänkte ut hur det borde funka, vi ritade upp, så här tycker vi att det ska vara ungefär. Och sen så längs vägen så har vi fått justera det när vi har träffat på verkligheten och så vidare. Och Dekra var heller inte med från början, utan det insåg vi efter ett tag att vi behöver någon som är väldigt bra på att göra sådana här tester. Och sen så eftersom det är så många som är intresserade, jag bara tog några klipp här, så är det ju många som känner till att det är möjligt. Och det är ju långt ifrån alla så att det krävs så mycket kommunikation fortfarande. Till exempel till de kontrollanter som kan väcka en del frågor om vad är det här för dokumentation och sådär. Så att det finns lite jobb där kvar. Och jag inser också att jag borde ta upp någonting som jag kanske kommer till på nästa bild här. Ja, några utmaningar var att lagrummet här, det tog ett tag innan vi fick klart att det här var lagligt. Så att vi var tvungna att ha möten med Boverket då. Och de är ganska hala. Så vi fick, jag tror till och med att Tibnor har fått hänvisa till sin hemsida nu på en, till en YouTube-film där Boverket uttalar sig vid ett visst tidsläge så säger de följande gäller. Det är liksom den dokumentationen som finns. Och man kan läsa det, om man läser reglerna så kan man förstå detta också. Men om man vill ha att Boverket verkligen säger hur det funkar, då får man gå till den här filmen. Men det här handlar om CE-märkningen och sådär. Det är många som har lyft det också som en oro. Men nu har vi koll på läget. Sen så har vi ju inte vetat hur kommer det gå. Vad är det för projekt? Kommer vi ens hitta ett projekt? Vi kunde ju omöjligen sätta upp en projektplan. Det var helt hopplöst. Utan vi tar liksom ett steg i taget. Så att det här har krävt en del uthållighet då. Så att det har inte varit särskilt mycket jobb egentligen. Men otroligt mycket kalendertid så att säga. Få timmar, mycket kalendertid. Men det som har varit fördelen har varit att det har varit så roligt, så att även de här som man fick fråga väldigt många gånger innan de började, de blev liksom mer och mer engagerade. Och till slut så, jag var ju projektledare, jag hade ingen kontroll över det här projektet alls. Det hände saker högt och lågt. Och sen så när det stannade av så började jag liksom, ja men kom igen, nu måste vi göra den här delen och så. Och sen så hade vi väldigt tung kompetens
från de olika företagen. Och det är ju en väldigt styrka då när någon kan gå in och säga, nej men jag har läst alla standarder som finns. Det är följande gäller. När vi hade både det stålexperter, vi hade kontrollexperter som har jobbat hela livet med de här grejerna. Då hjälper det. Och den här bilden är från, vi vann ett pris på återvinningsgalan. Vilket är väldigt ironiskt eftersom hela projektet handlar om att inte återvinna utan att återanvända. Men det var väldigt kul i alla fall. Så det var egentligen mitt exempel. Och så jag vill bara uppmuntra er att tänka nytt. Och jag tror att vi måste göra mycket mer så här. Och det säger även de andra företagen att det är så här vi får göra. Vi får hitta på, vi får göra det som... Vi har inte sökt några projektpengar eller någonting utan vi har kört på helt enkelt och sett hur det går. Och då behöver man ju engagerade personer, men om man har det så kan man lyckas med mycket saker. Tack! Tack Emma. Jag hade ju en fråga så här, vad har varit nyckeln till framgång? Men du gick ju precis igenom det egentligen, tänker jag här. Mm. Eller är det någonting liksom, jag tänker, är det mycket kopplat till de här experterna eller är det? Jag tror mycket uthålligheten. Vi har ju haft tur på det sättet att det hade kunnat visa sig att det här är inte rimligt. Det är inte kostnadsmässigt rimligt. Och sen att Timnor har valt att satsa på det här för att de har ju också utvärderat under vägen. Mm. Och vet ju heller inte hur stor del blir av deras affär eller så, men ändå valt att satsa på det. Det hade kunnat bli att de tyckte att det här var roligt, men nu gör vi något annat. Mm. Till exempel. Men de har ju varit väldigt hängivna. Och vad är det som har gjort att de har valt att faktiskt gå vidare, även om de inte vet de här? Är det nyfikenhet hos dem själva eller engagerade personer? Eller? Jag tror att det började med nyfikenhet och sen blev det mer en... ett måste. Alltså att det går inte att... När man väl vet om hur det funkar och man ser att det går att göra annorlunda så tror jag att man känner att man bara måste fixa det. Mm. Och vad nästa steg för dem nu är att... Dels är det att få in material. Alltså att börja se hur funkar det här praktiskt. Och de har fått in mer material och de börjar sälja det och sådär. Och sen är det ju att göra det mer och mer. Ja, men i vilken digital kanal ska vi ha? Så där. Nu är det fortfarande ganska manuellt. Men de har det i sitt affärssystem och de har liksom en hel struktur. Så att det är inte så att de blandar sina stålar. Och så. Men så att det är lite det här att räkna ut. Ja, men hur ser den processen ut ihop med byggprojekten? Och så. Mm. Intressant. Ja, ännu ett exempel. Lite fråga från panelen. Är det Timnor som är lite först ut här? Eller finns det andra kollegor i branschen som också börjat med det här? Timnor är först ut med att ha stål på hyllan. Vi är inte de första som återbrukar stål. Men tidigare har det varit alltså enstaka projekt. Helt baserade på handpåläggning. Så det är ingen som har haft det på hyllan förut. Man har inte kunnat köpa det på det sättet. Sen hör jag talas mycket om andra aktörer som håller på med det. Men det kommer liksom inte fram någonting. Stål kommer inte fram stål. En annan fråga som kanske är svår för dig att svara på. Har du någon känsla för från Timnor hur kunderna tänker när de väljer med en ny balk eller en återanvänd cirkulerad balk? Finns det en tveksamhet? Eller? Jag tror inte. Ja, men dels vill kunderna ha koll på läget. De vill ju att det ska vara att det måste ju så här. Det måste ju vara lagligt. Det måste ju vara lika bra kvalitet. Sådana frågor finns det ju. Men sen har man också den här som vi har ju ganska många som ringer oss eller Timnor och säger vi vill ha tagit billigt stål. Vi har hört att ni har gammalt. Och då är man ju inte rätt ute. Alltså. Det är inte så det funkar med cirkulära produkter. De är inte billigare. Det kan inte vara, man får vara glad om de inte är dyrare snarare. För att de levererar ett annat värde. Och sen har vi också... Men en del som hör av sig som inte riktigt förstår mervärdet så att säga. Och sen har vi de andra som tycker att det här är ju precis... Kan vi få det så här enkelt, liksom, då är det bra. Kristina? Ja, nej, men jag hade mer bara en kommentar. Att jag tycker det är så fantastiskt att ni började den ändan. Att ni hittade ett systemfel. Liksom. Det här kan ju inte vara vettigt. Och så börjar man att rota i det. Det känns som att det är en bra startpunkt. Liksom. Om flera var liksom nyfikna och engagerade och hittar dem där. Så kan man liksom jobba vidare genom det som bra exempel, tänker jag.
Så det var, ja, det var roligt att höra hur ni börjar liksom på den vänster. Här kan ju inte vara rimligt. Ja, precis. Det finns ju väldigt många sådana systemfel. Så att det är ju... Ja, precis. Ja. En annan fråga här, incitamentet för de som tillhandahåller det begagnade såret, tror jag ska kalla det. Vad är det då? Slipper man betala att köra dit till tippen, eller vad är liksom deras incitament? Att... Ja, hittills har de fått mer betalt för det. Mm. Så de har ju faktiskt fått, och det kan jag tycka att TIBnor är onödigt generösa. För då, det räcker väl att de betalar. De kommer ju hämta det precis som vanligt. Det är liksom inte jobbigare. De kan väl få samma betalt. Men hittills har TIBnor betalt dem lite mer. Och sen är demonteringen är ju lite mer komplicerad, så den måste man ju betala. Ja. Oj, den här lät jag skall. Jag tänkte höra om ni har funderat på nu är det byggen, då är det långa cykeltid. Så frågan är, hur funkar det här andra, tredje, fjärde gången? Går det att fortsätta att återbruka det här stålet, eller finns det liksom någon gräns? Om man tänker sig att få över det här på någonting med kortare cykeltider. Mm. Det går bara att göra det här fem gånger. Sen kan man inte längre garantera att materialet fortfarande är okej. Ja, men det blir ju specifikt för varje produkt egentligen. Ja. Så vi har tittat på det för just den här processen. Ja, men vad händer då om det här redan är återbrukat? Och så har vi sett på, ja, men var finns det risker här? Och analyserat det. Men om man har en produkt som återanvänds igen, så finns det ju oftast ett antal gånger man kan göra det. Men det beror ju på varje typ av produkt, hur man ska testa den eller om man ska hålla räkningen eller hur man ska göra. Så jag tror inte att det finns något generellt svar. Det blir ju nästa fråga där, om det på något vis framgår av materialet om 30 år att det här är ett återbrukat material, så att man vet det när man river nästa. Mm. Ja. Men det är också en större fråga. Ja, det framgår. Om inte någon har varit där och bytt balkarna. Så att det måste man hålla koll på. Man måste sköta dokumentationen. Men sen så är det en större fråga. För att egentligen så vill vi jobba mot att man ser husen som materialbanker. Och att man ska ha ett digitalt produktpass för hela huset. Där det framgår vad allting där inne är. Och när vi kommer så långt, som jag hoppas inte allt för långt bort. Då kommer det problemet vara löst samtidigt.